Vart har du ditt förstoringsglas? Är det som ligger på... Ja, jag har ett större, men att det där går också. Är det? Vilket av dem är det du brukar använda? Nu blir det så här formellt här i början. Ja. Ja. Det var ju de här. Känner du igen de här? Mm. Att känna mänsklig beröring. Ja. Att behålla min värdighet. Ja. Ja, tack. Ja. De här samtalet handlar om vad som är viktigt i vård och omsorg och i livet. Så det handlar inte så mycket om hur man vill dö. Det är inte riktigt de sista timmarna och minuterna i livet som samtalet kretsar kring. Det är svårt att använda den här och sitta ner för det blir så högtravande. Känner jag. Ja, jag funderar på vem det är som... Alltså, Ja, det är nog jag som var sitter känslan någonstans? Ja, känslan sitter nog absolut hos mig. Mm. Jag har inte erbjudit dem kortleken så. Nej. Du tar din tid som behöver gå igenom alla kort. Det är jätteviktigt att gå alla igenom kort. Jag har många kort kvar. Mm. Hur ska man kunna prioritera allt det här? Känna mänsklig beröring, det måste man känna. Det tycker jag ju redan nu när jag har en man som är sjuk, att jag vill ha någon som håller i mig. Ja. Du har tillräckligt. Älskade Agneta, så här är det att jag har med mig lite kort. Och de här korten är tänkt att man ska kunna använda sig av i ett samtal. Jaha. Om vilka känslor och tankar man har när livet börjar rinna ut. Ja. Och jag tänkte höra med dig om det är okej att jag får ta några kort så kan vi bara känna av och... Det gör mig ingenting. Det är viktigt för mig att vara fri från smärta. Ja, det är klart. Det är väl ingen som vill ha smärta. Nej. Har du smärtor nu? Ja, ibland i ryggen. Det har jag med mitt yrke. Just det. Det är genom yrket. Det är nästan så att det här kortet är bland det viktigaste, känner jag. Ja, jag tycker det. Ja. Att man slipper smärta. För det går upp i hjärnan och allting alltså. Nej. Smärta är det enda jag vill inte ha. Nej, jag förstår. Ja. Behålla min humor, jaha. Och att inte dö ensam. Det är ju inte på tal än i alla fall. Nej, det är det inte. Och å andra sidan så tycker jag så synd om de där som hänger med. För de har ett minne som de kanske inte skulle ha velat ha. Ja. Jo, när en annan håller på att kolla av så är det någonting som jag fixar själv. Mm. Det ska inte belasta andra. Nej. Men om man är nära varandra så blir man ju börda och börda. Men det är ju sorgligt och ledsamt för de anhöriga. Och om man är sjuk länge och så. Sista åren som Rune bodde hemma med mig så kunde jag kunde kanske gå ner till affären, gjorde jag. Men jag tog ju med honom överallt. Jag var med i en bokcirkel, då hade jag med mig honom. Och det är klart att det var lite börda, för det var en lättnad sen jag kunde göra egna saker. Men jag menar, jag vill ju värna om att han skulle inte vara själv.
Så att börda blir det, fast om man tänker så då vill man ju inte hjälpa till. Nej. Ja. Att ha mina närmaste omkring mig. Jag har inte så många närmaste kvar, så att jag tänker så här, jag vill inte besvära dem med sådana här petitesser. Och jag vet ju inte om jag ska dö eller inte. Jag säger alltid att om jag ska dö, inte när. Nej, just. Nej, men jag tycker inte att det är så viktigt. Nej. Det är bra om de är där, de närmaste som finns. Vi jobbar ganska mycket personcentrerat och med levnadsberättelser. Men nu med korten känns det så att man har mer öppet sinne. Hur kan jag börja samtalet? Hur kan jag öppna den där samtalet med den äldre fast på en informell sätt? Just nu, hon frågade mig 2 veckor sedan. Kommer du ihåg att vi pratade om den? Mina viktiga saker som min man jag önskar och han själv önskar. Och jag sa vi håller på att prata med sjuksköterskan vad vi kan göra och vi kör den till chefen. Så du förmedlade också den informationen som du fick fram från det här samtalet till andra i teamet? Jag gjorde det. Vad tänker du om, vad har det här samtalet betytt, tror du, för henne och för dig och för maken? Jo, för hon visste inte hur det kommer bli. Nej. Men nu hon vet om det. Ja. Så det gick jättebra, det var positivt. Jag vet att din fru gick bort. Hur många år sedan är det? Det är 7 år sedan. Och det var 5 år sedan du fick stroken? Ja, precis. Allting kom på en gång. Du miste din fru och du fick stroke. Just det. Hur klarar man? Det var lite jobbigt, kan jag säga. Ja. Och jag kan fortfarande tänka, men det där måste jag berätta för henne när jag kommer hem. Nej. Oj, vad det regnar ute. Ja, jag kan tänka att det här måste jag berätta för henne. Ja, det är klart. Och hade hon levat nu hade hon varit här varenda dag hos mig. Om inte hon hade flyttat hit. Ja. Det vet jag liksom. Nu är det ju inte så. Han heter Lars-Ola. Han var, ja det måste jag berätta. När vi gick i skolan så tänkte jag att Lars-Ola, det är den enda människa jag tycker om här. Och han brydde sig inte om mig, inte ett enda dugg. För han hade någon annan mörkhårig tjej som han kilade med. Nu på den sista mötet vi hade så tog han tag i mig och vi sprang iväg. Och jag tänkte bara, han verkar intresserad. Och det var han. Och då sa jag det att men efter alla dessa 25 år eller mera så ska vi träffas nu. Det är ju konstigt. Jag är alldeles så här inbäddad i bomull. Ja. Är du? Ja, nej men det är så här jättemysigt. Jag är också inbäddad i bomull tack vare att du ville lyssna. Ja, jag beundrar. Nej, men jag har haft lite så här rädsla inför de här korten för man vet inte vad som... Det är så dystert, det kan bli så svårt att prata om det. Och, men att få göra det här första gången med dig och få såna här... Ja, men få dela din historia och få liksom... Vad roligt att det liksom gör ju att... Ja, men det känns bara fantastiskt. Ja, men jag tycker det är så oerhört vänligt av någon som du som tar tag i det inifrån och vecklar ut hela mig. Señorita también. Muchas gracias. ¿Hablas español? Sí. Qué bueno. Un poquito solamente. Jag har ett boende här någonstans. Ja, vad fint du har det här. Jag har ingen aning. Varsågod.
Det är så länge jag är här, så att, men jag vet att jag har ett boende här. Bara det att lära sig och ta emot det. Jo, men att det är så viktigt att sätta sig ner så här en stund och få det här samtalet. Det är faktiskt jätteviktigt. Och för min del var det en underbar upplevelse att få prata och berätta någonting som andra lyssnar till. Jag förstår, det var enormt värdefullt för mig. Det var en fin stund. Ja, mycket fin. Jag önskar jag hade vin också. Lite vin också? Jaha. Ja. Vad ska det vara för vin då? Rosé eller rött eller vitt? Rosé tror jag. Rosé.